Jag prata i 10 minuter om ett valfritt ämne. Vad ska jag prata om? Och jag tycker det är så himla svårt att hitta bra, intressanta ämnen. Alltså de intressen jag har, det är liksom... Det är kanske liksom, jag håller på att bli vegan. Jag har varit vegetarian i snart 10 år. Och vegan har jag precis börjat bli, jag har hållit på några månader liksom med det och småbörjat och så här byta ut vanligt liksom smör som man har på mackan till vegansmör. Jag tycker mer om att vara bakom kameran än framför. Så att det här blir en riktig utmaning för mig. Men jag tycker att det är en bra övning, verkligen. Jag har ju alltid varit att man ska hålla föredrag och sånt. Man är i skolan och jag liksom har stått och tittat ner och försökt liksom... get it over with, liksom. Så att jag känner igen mig otroligt mycket i det Konrad pratade om idag. Och jag bara så här, vilka negativa kommentarer man kanske får eller så. Och jag vet inte om antingen när man kanske föds sån eller så liksom jag blev retad när jag var liten. Och det jag sa då inför klassen så förlöjligades det. Och det där sitter ju liksom kvar, så det är ju därför jag inte vågar kanske riktigt. Eller så är jag sådär bara ändå. Det vet jag inte, liksom. Det är svårt att veta, men jag skulle absolut vilja utvecklas inom det här. Sådär, du var tillbaka. Minnet tog tyvärr slut, så att jag fick lov att börja om lite där. Var var vi någonstans? Jag har keps på mig idag. Man sprayar på efter typ man har duschat och så. Man har handdukstort hår eller vad man ska säga så. Så sprayar man på det och så tar man hårtork. Efter några gånger så har det blivit blont. Och jag gjorde det faktiskt i våras när det var det här början av coronatiderna. För att då vågar man inte ta sig någonstans och boka frisör för besök. Jag tror inte ens att det var öppet men det var ju så kaosigt då. Så jag behövde göra någonting med mitt hår, färga det, fräscha upp det. Och då så köpte jag sån här blanderingsspray, för det vet jag att jag hade när jag var yngre. Så jag vet inte, när jag var typ tonåring så hade jag en blanderingsspray och körde med det och det funkade jättebra. Tänkte jag, blanderingsspray, kan jag göra det hemma, det är liksom, det blir jättebra. Problemet är bara att när man kombinerar det med frisör, typ toning eller frisörfärgning, alltså produkter som frisörer har, som de använder när de färgar håret, då blir det liksom någon slags reaktion och håret blir förstört. Det går av, det blir liksom gummi. Och det är vad som har hänt mig nu då. Så att jag bokade ett frisörbesök, när var det? Det var i somras någon gång. Vad är det? Var var vi nu då? Precis, och det bokade jag i somras. Och då tonade jag håret lite grann. Där liksom utväxten. Och det blev då till gummi. Så att där är jag idag. Så att jag kommer inte kunna, jag vet inte när. Och det här är så sorgset, faktiskt. Jag skrattar nu, men det är verkligen sorgset. För att
Alltså hur länge ska jag vänta? Ska jag liksom, alltså vänta tills allting har växt ut? Liksom, det är ju förstört håret liksom. Så att det syns ju inte så mycket här, men det är, ja, nu visar jag. Nu tar jag av mig och visar. Så den här utväxten får jag leva med och det kommer ju bli mer och mer. Det är liksom, man ser inte riktigt nu, men det här är liksom svinto. Sen, och det liksom brukar bli gummi här. Det är speciellt att hon tog toningen liksom. Så att hon rekommenderade mig nu att använda Olaflex. Jag har fyra olika, men jag har tre stycken här. Ja, det man ska göra då, man börjar med den här, Olaplex nummer 3. Och har som en slags inpackning i 10 minuter. Sen så tar man det här schampot, nummer 4. Och sen så avslutar man med den här balsamet, nummer 5. Sen har jag en till produkt faktiskt. Jag vet inte vilket nummer det var, men den är liksom mer stylingprodukt. Alltså det blir någon slags hinna på håret liksom, så att det inte blir så spretigt. Men det är ju gummi, alltså jag kan inte torka håret i hårtork liksom, det går inte för att, alltså jag kan inte borsta håret heller. Skulle jag borsta håret när det är gummi, då går det av liksom. Och speciellt nu tänker jag, varför liksom, nu när jag ska liksom hålla på och filma mig själv, så kan jag, så måste jag gå med den utväxten, förlåt. Åh, nu har minsta kissat på pottan. Nu måste jag gå och torka. Jag kommer! Ja, men jag tror att vi avslutar så här. Jag kommer!